Hej hej och hjärtligt välkomna till det 15:e avsnittet av min Sims 4-serie här på Rickaboy. Trevlig torsdag på er kära tittare och hjärtligt välkomna tillbaka till Sims 4s värld. Här ser vi mamma Marie som tydligen har vaknat, ser det ut som. Hennes man Patrik har åkt till jobbet och sonen Christer står och tittar förvånat och fundersamt runt sig. Jag tycker att det är hög tid att vi kör igång direkt. I förra avsnittet så blev både pappa Patrik och också mamma Marie befordrade på sina respektive jobb. Och det gör alltså att vi också fick en liten extra inkomst i form av befordringsbonus, kanske man kan kalla det. Så nu har vi 1767 simoleons. Jag tänker att vi sparar pengarna lite, så ska jag ta och fundera lite på vad man skulle kunna köpa. För att jag vill gärna köpa någonting som är viktigt och som man kan ha nytta av när det kommer till att köpa saker för pengarna. Jag vill inte köpa någonting som på det sättet är onödigt. Vi kan köpa onödiga saker sedan när vi väl får ihop så mycket pengar att det rullar in stadigt, så att säga. Alltså visst, båda föräldrarna har jobb, men de kan ännu bli mer promotade, alltså befordrade, än vad de är hittills. Så därför känner jag att vi behöver mera pengar innan vi kan ta och börja köpa någonting som man kan se som, så att säga, slöseri. Så på så sätt kan man resonera angående det. Du ska inte gråta ut. Du ska ta och äta. Du kan vara en duktig son och städa bort dålig mat. Sen efter det ska du få ta en snabb måltid. Du ska få äta lite flingor och samtidigt så kan du också vi ska se. Du kan sitta där och så kan du ta och titta på komedi kan du göra, så mår du bättre. Jag hoppas att det bidrar till ditt umgänge, jag vet inte riktigt. Om inte så kan vi göra så att din kära mor... Förresten, du ska inte alls sitta, du kan sitta där istället. Så kan din kära mor också ta lite frukost. Så kan ni sitta och äta frukost tillsammans. Nej, du ska inte sitta där, du ska också äta flingor för att det är hälsosamt. Tro mig, jag vet. Och så kan du sätta dig på andra sidan bordet där. Hoppas att allting är riktigt fantastiskt bra med er kära tittare, för att med mig är det bara bra. Både mor och son verkar vara väldigt sorgsna, men det kan bero på att de inte har haft så mycket tid för varandra på sistone, eftersom mamma Marie har legat i och jobbat ordentligt. Just det, sonen Christer har gjort sina läxor, ja. Hur är det med... Han har gjort sina extra läxor också. Duktigt. Ni kan också gärna prata med varandra förslagsvis. Lära värdefull läxa. Du kan debattera spelstrategi. Berätta rolig historia. Där fick pappa Patrik lite pengar också för böcker som han har gett ut. Det är bra. Bra med en extra inkomst. Nästa gång Patrik är ledig skulle vi akut behöva, förutom att fokusera på att få honom befordrad en gång till, skulle vi också kunna ta och ge ut fler böcker så att han får ännu mera inkomst. För att den inkomsten kommer dagligen, så det är ju bra. Vid sidan av lönen förstås. Nu är båda generade här. Kan vi berätta någonting annat? Beröm för bra betyg kan du göra. Du kan också lära ut att säga förlåt. Det är bra. När ska du på jobb nästa gång då? Du ska på jobb om 4 timmar. Studera motståndare. Var studerar hon motståndare då? Det står ingenting. Är det på nätet kanske? Nej. Det borde vara det. Där har vi det. Men först ska ni äta frukost tillsammans. Vart ska du? Du ska ta en dusch. Ja, just det. Först, min gode man, ska du städa bort. Sen kan du ta en dusch. Och du ville ta en sån dusch, så då får du göra det. Absolut. Du ska snart gå på toaletten, förstår du. Men först ska vi se vad du tänker göra. Du ska ta och studera lite motståndare. Sen ska du få gå på toaletten när Christer har duschat färdigt. Vi ska se, har hon satt igång nu? Precis börjat, vad bra.
Jag vet inte om hon får någon karriärsfärdighet där i träning. Det får hon troligtvis inte. Så hon får ge sig ut och springa för att kunna bli befordrad ännu en gång. Små prata med Marie. Det kan du nog kanske göra ändå. Vi ska försöka få så att Marie blir klar med det där i alla fall. Sen tar vi träningsfärdigheten sedan. Det är ju inte så länge sedan hon senast blev befordrad. Så det är kanske inte så akut så att säga att hon blir befordrad en gång till. Nu ska du ta och gå på toaletten så du hinner göra det innan du ska på jobb, förstår du? Det skulle bli så jobbigt om du skulle behöva gå på toaletten det första du gör när du kommer till jobbet. Så därför får du gå på toaletten redan nu. Du chattar i barnens forum. Är det någonting vi skulle kunna få dig att göra? Kan man öva motorik via nätet någonstans? Jag vet inte, det visar någonting med dator där, men nu vet jag. Är du på väg till jobbet? Det är du. Då ska vi låta dig gå på jobb. Så där, bra där. Då ska vi ta och låta dig... Nu vet jag, du ska öva maskinskrivning. Då får vi den motoriska färdigheten ökad också. Alla andra nivåer, alla andra färdigheter är ganska höga. Okej, den mentala behöver vi jobba lite på. Det känner jag också igen mig i. Att behöva öva upp min mentala färdighet. Nej, men skämt åsido. När kommer Patrik hem? Han kommer hem klockan 3. Det är trevligt. Han har intressant klädsel. Väldigt fin klädd herre. Han drog in lite cash också till familjen. Bra där, pappa Patrik. Det första du ska göra nu... jag vet, du är lite trött, men du ska ta och öva på tal. Så att du får den där färdigheten. Du kanske inte får hela nivån nu, men du får ändå en del. Så har vi mindre att jobba på sen. Känsligt ämne. Marie har känt sig lite spänd under uppvärmningen inför den stora matchen. Ska hon prata med tränaren eller bara spela på? Ärlighet vara längst, så jag tycker att hon kan prata med tränaren. Det bara är spändhet och ser en djup vävnadsmassage. Ger en djup vävnadsmassage. Marie mår toppen och gör ett spektakulärt arbete. Ja, vad bra. Bra att hon i alla fall är ärlig. Hur går det med dig då? Du jobbar på. Och du har inga läxor heller. Eller, du har gjort dina läxor redan, så det är bra. Det känns som att helgen är den tid då man kan öva upp extra färdigheter. Under vardagarna hinner man inte riktigt med Christer. När ska du på jobb nästa gång? 17 timmar. Vi skulle behöva hitta personer som du skulle kunna prata med. Puffa framgångsrikt på sakfrågan åt. Men det känns ändå som att du kan bli befordrad så länge du uppnår den där färdigheten. Färdighet nummer 4 i karisma. Och, eller nivå 4 i karismafärdigheten. Och sedan så snabbt den där kommer till... vad heter det? Så att fort den där metaren blir full och den där... bocken där blir tänd. Så att, så att den blir avbockad helt enkelt. Vi ska se nu. Hur länge ska vi köra på med dig? Du kan jobba på tills du får några procent till. Han blev väldigt, väldigt trött där. Du kan jobba på fram till, när kommer din kära fru hem? Hon kommer hem klockan 21. Okej, så länge ska vi inte låta dig lida. Du kan jobba på till klockan 7. Sen ska du få ta en liten sovstund, tycker jag. Nu kan du ta en liten sovstund. Och sedan ska vi behöva hitta på någonting roligt med dig också. Du ska sova i din egen säng förslagsvis. Och du jobbar på här också. Du är hungrig, hör du? Det ska vi kunna lösa. Öva på en stund till. Du är på nivå 3 motorisk färdighet. Det är bra. Det känns ju som att aha, där ringde telefonen. Eric Lewis har vi inte tid med nu. Jag ber om ursäkt, men så är det. Vi är högst upptagna med oss själva. Vi är självupptagna typer. Du kan sätta dig ner och titta på... Vi ska se nu. Du kan ta och titta på komedi.
Det känns som att det är det som räddar hela alltihopa. Så har våra kära simmar roligt genom att titta på komedi. Du ska få ta och gå på toaletten. Oj. Gå på toaletten. Sen ska du få ta och äta. Jag ber om ursäkt. Det blir ganska mycket snabb måltid för dig. Vi skulle behöva ta och göra så att någon lagar mat också. Men det får vi ta och se hur vi löser det. Du är ledig om 2 dagar, så imorgon till exempel skulle du kunna sätta dig, ställa dig till och göra mat. Inte sätta dig, utan ställa dig till och göra mat, naturligtvis. Vi får se hur det går med den saken. Där har Christer varit på toaletten. Nu ska han ta lite mat och sätta sig ner bredvid sin kära mor och prata. Där har pappa Patrik sovit en stund. Han kan titta på aktuell kanal och så kan han prata med sin fru och sin son. Han kan prata med sonen också gärna. Krama kärleksfullt kan han göra. Så får de umgås lite innan de ska sova. Oj, jösses vad spänd han är. Kan man inte sitta 3 en sån där soffa? Det tror inte jag. Ni kan vara uppe till midnatt, sen måste ni gå och sova. Det är jobb och skola imorgon. Visst har du jobb också imorgon? Det har du. Det är mamma Marie som är ledig. Aha, Christer har kommit in i en PT med maten för oss. Det var inte så roligt. Nu är det dags att gå och sova, kära Christer. Du har skola imorgon. Du har jobb imorgon också, min gode man. Jag skulle gärna vilja skicka dig i säng också. Du är däremot ledig, så du kan titta på TV bäst du vill, faktiskt. När klockan blir 06 så får du också gå, så får både Christer och Patrik gå upp. Nu skickar vi även Marie i säng när klockan är nästan 1:30. Då känns det som att det börjar bli dags att gå och lägga sig. Busdagen var en besvikelse, det förstår vi. Vi busade inte alls överhuvudtaget. Vi är inte så busigt lagda här. Vem är det som behöver akut gå upp? Jo, det är pappa Patrik som behöver gå på toaletten. Då ska vi skicka upp honom att göra det. Christer kan också komma och ta en snabb måltid. Han gillar sina flingor, han. Verkligen. Du kan också ta lite flingor, för att flingor är hälsosamt. Din kära fru ska göra lite mat sedan under dagen, för att hon är ledig. Så är det. Nu ska vi låta din fru gå och kissa också, och sen ska hon få ta en uppbyggande dusch, för att nu har hon också sovit. Men vi kommer att fokusera på pappa Patrik och sonen Christer nu, för att mamma Maria är som sagt ledig idag och hon ska på jobb nästa gång klockan 14 på tisdag. Idag är det måndag. Så hon är ledig, så vi lägger fokus på far och son tills de har åkt iväg till skolan respektive jobbet. Du ska också ta lite mat, min gode man. Ta en snabb måltid. Flingor vill du ha. Du skulle behöva ta en dusch också. Ja, Patrik ska till jobbet fysiskt idag. Du kan sätta dig där och prata med din pappa. Prata om favoritdjur. Intresserad för godis. Och så kan han berätta lysande idéer. Absolut. Vad är det med dig då? Han behöver underhållning. Okej. Du får underhållning när du går på jobbet. Då får du träffa dina kära kollegor. Då blir det bättre. Prata om molnigt väder. Christer ser ut att må relativt bra ändå just nu. Nu är det dags att gå till jobbet och skolan. Ni kan ta och förbereda er på det, kära vänner. Sådär, ja.
Nu är klockan 8 och ni ska till era respektive arbeten, höll jag på att säga. Men ja, Christer ska till skolan och pappa Patrik ska till jobbet. Stopp! Du ska inte äta det där. Det där ska du städa undan. Du ska ta och göra... du ska ta och laga en storslagen måltid. Du ska ta och göra... Vi ska se nu. Det ska du inte alls. Jag skämtade. Du ska ta och laga mat. Du ska ta och göra någonting som vi kan ha nytta av. Så att vi inte behöver äta bara samma saker hela tiden. Du kan ta och göra varma mackor. Partystorlek. Det blir roligt. Jag såg just att min timer kommer att ringa om cirka 4,5 minut. Men vi hinner ta och göra mat innan vi tar och avslutar för idag. Så tar vi och fokuserar på dina träningsfärdigheter och liknande. Troligtvis i nästa avsnitt. För att du är som sagt ledig idag och halva morgondagen också. För du jobbar först från klockan 14 i morgon tisdag. Alltså in-game då. Så nu ska vi ta och titta på hur man gör varma mackor. Jag tror bestämt att vi har sett det tidigare, men det kan ändå vara roligt att påminna oss om hur man gör. Vi ska ta och låta pappa Patrik jobba hårt idag, för att han är ledig imorgon, så då kan han sova ut. Han har inte så långt kvar till att bli promotad heller, förutom att han skulle behöva hitta någon att prata med om sin sakfråga. Men det jobbar vi på. Vi tar inte det egentligen så hårt. Utan det är främst det där med befordringsuppgifterna. Jag jobbar på med. Du brinner det. Gå hit. Nip. Nej, du är inte nu. Pasta. Dog. Hemka. Kapota. Gå hit. Non-stop-samtal dyker upp dem mitt i allt. Behövs pengar omgående för att matcha stödet som utlovats av en mystisk, hemlig bidragsgivare. Patrik har varken personal eller telefonlinje, men tiden rinner iväg. Verkar bara finnas två alternativ. Rekrytera grannkontor. Stopp. Jag ska läsa vad det står. Patrik ringer grannkontoret och ber om hjälp. Den tarvliga sekreteraren minns att Patrik stal en parkeringsplats tidigare i veckan. Ajaj. Hämnas genom att lägga på luren. Patrik missar sin deadline på grund av den bortslösa tiden. Oj, nej. Nu får vi ersätta spisen också. Ersätt. Och nu ringer det också. Krista startade ett matkrig i matsalen, fick de flesta av eleverna att hoppa in. Vi håller fortfarande på att städa. Han borde hjälpa till att städa, tycker vi. Absolut. Hushållet Kjögren fick 154 simoleons från försäkringsbolaget för föremålen som skadades i den senaste branden på deras tomt. Vad bra. Dagens post har också levererats. Det är bäst att vi tar och betalar den med detsamma, så att vi inte glömmer bort den. Men först ska vi ta och låta mamma Marie ta en dusch. Nej, du ska duscha först. Ta en dusch. Du ser ut som... vet inte vem. Den under själv kanske. Djävulen själv. Sen ska du få ta och moppa lite, förstår du. Men först ska du få duscha så att det inte syns att det har brunnit här hemma. Det där var väldigt dramatiskt, kära tittare. Jag vet att Sims kan dö av att elda. Eller av att det brinner. Och uppenbarligen så överlevde min kära Sim nu. Frågan är ju ifall vi vågar ställa oss till och göra mera mat efter det som hände. Nu är jag faktiskt bryggörtgur. Jag är faktiskt så YOLO att jag kommer att ställa mig till och göra exakt samma sak igen. Vi gör varma mackor igen. Jag menar, vad är oddsen att det skulle brinna två gånger efter varann? Vi har betalat räkningar. Dock så lämnade den där postlådeluckan upp. Oj, du, vilken smäll. Jaug. Ja, du mår inte så bra efter branden. Jag skulle inte heller må bra om jag skulle brinna, tror jag. Tack och lov är branden släckt. Kunde det ha gått värre? Det kunde det absolut ha gjort. Hon kunde ha strukit med. Och nu skojar jag alltså inte, utan man kan faktiskt få Sims att dö av att brinna. Det har jag hört i alla fall.
nu ska vi ta det lugnt här och se hur det går när vi försöker igen med att få Marie att göra lite mat här. Det gick lite bättre. Nåja. Stoppa undan. Där ringde timern också, men vi ska ta och göra den här. Vi ska ta och låta mamma Marie äta, tror jag. Eller först ska vi låta henne plocka undan. Marie har lärt sig recepten på stekt tilapia. Tilapia, vet inte hur man uttalar det där. Kakor med chokladbitar och pannkakor. Hon kan även prata om matlagning med andra timmar. Det är nice. Vi låter henne lägga in maten så ska hon få äta upp sin mat. Och så tror jag att vi avslutar när mamma Marie sitter och äter. Ja du Marie. Jag tror nog att den där maten smakar betydligt bättre nu. Efter all den kraft och möda som du har lagt ner i den där maten. Då det trots allt också började brinna. Men tur i oturen att allt gick så bra som det faktiskt gjorde. Vi fick lite pengar från försäkringsbolaget och allt löste sig på bästa vis. Det syns inte ens här några tecken på att det har brunnit. Så det är ju bra. Och Marie överlevde också som sagt, så det är riktigt, riktigt bra, kära tittare. Okej, kära tittare. Med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att träffas igen på söndag. Och som sagt, ifall ni som tittar har förslag på vad jag skulle kunna hitta på med mina Sims, så får ni väldigt gärna ta och skriva dem i kommentarerna. Så kan jag garanterat ta dem i beaktande när jag spelar in kommande avsnitt i min Sims 4-serie. Men som sagt så vill jag gärna ta och få upp en högre ekonomi, en större ekonomi innan vi tar och börjar köpa saker, så att säga. Så jag vet jag skulle kunna köpa saker, till exempel en dator till eller egentligen vad som helst nästan. Men jag vill gärna ha lite mera pengar innan jag tar och gör det, så att vi har pengar för oförutsedda händelser som till exempel branden där. Och så att vi också har pengar till att betala räkningar, för att vi fick lite räkningar också i det här avsnittet. Och den där luckan har buggat fast, så den har lämnat öppen. Jag tror att den skulle stängas vanligtvis, men så är det. Vilken tur att det gick så bra som det faktiskt gjorde nu när det trots allt brann. Det hade kunnat gå betydligt, betydligt sämre än vad det gjorde. Så tur i oturen att allt gick så bra som det faktiskt gjorde. Men kära tittare, som sagt, vi kommer att träffas igen nu på söndag. Och då så är det den 11 augusti 2024. Och då står det i mitt schema att vi ska ta och fortsätta vårt äventyr här i The Sims 4s värld. Så vi kommer alltså att träffas i det 16:e avsnittet av min Sims 4-serie nu på söndag. Alltså klockan 14:00 i Sverige och 15:00 i Finland. Tusen tack för idag, ha en fortsatt trevlig vecka, så träffas vi på söndag. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hej då!